Jaha, hej och välkomna till Kalmartorvets kök. Jonas Karlsson heter jag. Nu håller vi på med våra förberedelser här inför julen. Vi har lite Jansson på G här. Som vi ska ha ikväll. Vi serverar väl ungefär 1200 julbord på tre tillfällen. Så då kan man förstå att det krävs ganska mycket förberedelser och logistik. Vi försöker göra så mycket vi kan själva, givetvis. Annars, normala travkvällar så kör vi ju à la carte och lite travpaket, och då försöker vi jobba med säsongsbetonade råvaror. Vi jobbar med Solmarka och även Mårdskog Lindqvist och deras närproducerade saker. Passa på nu då i bokstavsjakten här och försök vinna mat för fyra personer på V75-dagen. Det kan bli en upplevelse. Dessutom kanske ni vinner massa pengar, vem vet.